I Finland brukar man säga, kasta inte sten i Växjö. För kastar du för långt så kan du råka träffa ett glasbruk. Och kastar du snett, ja då kan du råka träffa en finne. För K-Rauta vid handelsplats I11 är både en finne och ett byggvaruhus av det rätta virket. Välkommen!